Tiger. Som fan. Vart ska vi? Sogo. Ikväll! Ikväll! Jävla gud, den här bilden är. Vad säger du? Känn tåget till den fattiga arenan, Björn. Är det ditt fel? För helvete. Ja, den är riktigt fattig den. Är den där? Har du varit där? Ja, det är väl typ den gamla arenan, så den är helt stor. Det fanns pinnar alltså. Det är den enda Hyundaien som är snygg. Ja, den ser riktigt bra ut. Klockan är 9:55, vi står utanför Racism i Vratislav. Det är väldigt lång kö och vi har ungefär 25 grader. Så det är väldigt hög temperatur och kön är extremt lång. Det är sjukt mycket folk. Men jag hoppas kunna filma lite idag ändå. Även fast det blir tätt mellan bilarna. Så jag hoppas att jag ska få upp lite material. Men så filma någon annan dag här. För hur länge är vi här? Vi är här idag. Nej, hela helgen. Hela helgen, ja. Vi avslutar på söndag. Vi avslutar på söndag. Så vi har ju lite tid på oss att filma. Vi har imorgon på oss också. Så det blir nog bra. Jag är lite sleten. Det har varit lite utgången här. Det blir sent i natt. Men jag känner mig ändå laddad. I alla fall, för då går in här. Man är alltid laddad för att se bilen. Så det känns bra. Här ska vi in och kika på lite bilar. Jag har lackat den, jag har byggt en egen alpina front. Egen alpina front? Egen alpina front, egen byggs. Sen har jag bytt till oxblodsröd inredning, M3 stolar fram. Okay. Och sedan, sidor och touringbaksäte. Okay. Sen har jag bytt till svart innertak, original Senon. Kolfiberlister från Asi Schnitzer. Asi Schnitzer? Yes. Yes. Och ett fjäderbensdag från Asi Schnitzer, en kopia. Okay. Sen har jag Osata Haman P1 i 18 tum, 10-25 bar och 9-75 fram. Den har gått fett långt, 45 000 mil. Oj, taxibil. Taxibil, nej, inte riktigt. Så. Nej, så det är mitt fjärde år på Racism. Jag har, första året var 2012 eller 2013 och då var den här träffen ganska liten. Den var inte alls så stor som den är idag. Vilket är roligt att se deras utveckling och jag tycker fler ska åka hit för det är ett väldigt fint och bra event.
Nu får det vara nog. Du bara, har du sagt vad du heter? Nej. är det hemlig identitet? Och det är anonym. Erika Bygren heter jag. Och jag är 27 år och bor i Stockholm. Är du så jävla gammal? Jag är skitgammal, snart tant. Har du på hårfärg? Jag är blond egentligen. Har du fuskfärg? Ja, jag är typ jättelänge. Jättemånga år, det är nog ingen som vet att jag är blond. Kan jag ha varit brunett i kanske 10 år eller något? Åh oh, jävlar. Det är fint. Ja, det är grymt. Some laps with Mijata Familia. It was very kind of him to take me for a ride on the track. He's a good driver. Not much horsepower, but it's enough. You know, you need some attack and you can drive it. I'm so sorry for my English knowledge. I need some practicing. But if I want to communicate with all my Polish friends, I have to use it. I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. Every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret. It's because I never slept. All my nightmares of me at 40, life's a wreck. See my dad in bed, my mom, she upset. Hi, my name is Sebastian. And this is my car. It's a 1990 Miata. It has a stock 1.6 engine, 96 horsepower. And it's just that. Some custom coilovers. Well fitted. Okay. And a bit of style. The car is very nice looking out the track. I love it. Yeah. Oh, tell me something about the wheels. Yeah, so these are widened steelies with metal cups made by Mavaro. Never seen something like that. Yeah, this is steelies. Yes, these are steelies and it looks like fake Hoshinos. Looks great. This car is fucking amazing. Thank you. What have you done with the engine? It's stock, yeah. Okay. Damn. Looks like shit. It really looks like shit. Yeah, but it works. Yeah, I still wonder. Okay, we have to change tires and we're going. Okay, sounds great. That's perfect. Cool. Thank you. Flammable. It's a big difference with the safeties in Poland and the Swedish. You have to be a firefighter in Sweden to do drifting. Yeah. Is there a heaven, there a hell? You know where I take it and you know I do it well. When I come through, better show up respect. I ain't want nothing but that motherfucking check. You can catch me at your door, you can catch me in your home. Oh, you're running late, just send the address to my phone. Copy, paste, and go. Baby, don't be playing with me. I could come through and take off your shit. Take off your gear, take off your peace. If you hold back, that's the wrong way to be. Don't fuck with me, don't fuck with me. If you hold back, just remember this, please. Oh well, oh well. They try, but they'll never get by, baby. Oh well, oh well. You can try, but you'll never get by, baby. Oh well, oh well. They try, but they'll never get by, baby. Oh well. Oh. Anything goes, but don't go with me. If you hear talking, stay silent to me. I already see right through you, honey. I don't need no time, but no more time. But if you keep running, just stay on your toes. You know I don't play by the rules. If you fucked up, one's got to go. You ain't never gonna catch the sipping ball. Stay in your lane. Low horsepower, match attack, yeah. Lovely driving. Good job, man.
okay? You crash your wheels or not? No, it's perfect. Small wheels are always better. Yeah. We love Steelies. Yeah. I have cool rims for this car, but I had no spacers to put it on. Oh, okay. I have a Wings Abatis. I have a Wings Abatis Urban Sport. These are some rare JDM stuff. But have you done something with the chassis? Just coilovers. Just coilovers. Yeah. And you use the TIA Technics. Yeah, that's cool. Because it's cheap. Cheap shit. But it works on a light car. Yeah. Nice to meet you, man. Thank you. See ya. See ya. Bye. Jag vet inte vem ni hör mig, men Nick Stevel delar ut ett entrépasset. Jag kunde komma in i depån och titta på alla bilarna. Det är lite fond och komma lite närmare helt enkelt. Ända fram till banan faktiskt. Det är jävligt roligt. Jag har träffat Miata-familjen. Philip G bland annat. Och några next level snubbar. Det är jävligt feta bilar och det är jävligt hård körning. Det är inte samma säkerhetstänk här som i Sverige riktigt. Så det är lite risky men jävligt fett. Jag gillar det här. Jo. I think I'm playing chess, I see a king, I met his neck. A few steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they won't know my secret, it's because I never slept. Life's a wreck, see my dad, he in debt. And my mom, she upset. That's way back when 408 on Seminole was the address. I saw things I shouldn't have, though I love the fam to death. Way back then it was a mess, we was living check to check. Now my shirts are getting pressed, your girl see me, she impressed. And my fans are quite obsessed, I owe them everything, I'm blessed. Made a living, make it hard and aiming closely at they neck. If you think I'm not a threat, I'm like, incorrect. Yeah, she called, I put her on blacklist. I call that options. Take it support, they get dropped quick. They be my stock pick. I get some back in the cockpit. Turn the whole crowd to a mosh pit. I make it hit like a drop kick. Cause I got the key like a locksmith. Think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm three steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept. King, I'm at his neck. I'm three steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck. Shit happens when you party naked.